Jag ska lösa ekvationerna och i A här så börjar jag med att skriva om det här som tre stycken bråk. Så jag tar och tar x delat med 1 här. Och då får jag följande. Jag får då x genom 1 adderat med 1 genom 5 är lika med 1 genom 3. Och nu har jag då tre stycken bråktal. Och det jag nu vill göra, det är att göra så att nämnaren här för alla tre bråktal blir lika stora. Jag får samma nämnare. Och då ser jag att 5 multiplicerat med 3 är 15. Så jag kan göra alla de här tre stycken nämnarna till 15 genom att multiplicera första nämnaren med 15, multiplicera andra nämnaren med 3 och multiplicera den tredje nämnaren med 5. Då får jag 15 här nere i alla fall, i alla tre fallen. Men eftersom att jag inte vill förändra värdet på de här bråken så måste jag förlänga de här bråken. Det vill säga jag måste multiplicera med samma siffra både i täljaren och i nämnaren. Så jag måste multiplicera där med 15, måste multiplicera där med 3 och multiplicera där med 5 också. Och då får jag x multiplicerat med 15, alltså 15 stycken x delat med 15 här nu, adderat med 1 gånger 3 som är 3 genom 15 är lika med 1 gånger 5, 5 genom 15. Då kan jag skriva vänsterledet som ett, eller skriva de här båda bråken som ett gemensamt bråk som ser ut så här då. Jag skriver 15 här under och då får jag 15 stycken x adderat med 3 är lika med 5 genom 15. Och om den här likheten ska gälla så måste det som står i täljaren här vara lika mycket som står i täljaren där. Alltså 15 stycken x adderat med 3 måste vara lika med 5. Och så tänker jag mig nu att någonting adderat med 3 här ska vara lika med 5. Då måste det här då 15 stycken x, det måste vara lika med 2. För 2 adderat med 3, det är 5. Och om nu 15 gånger någonting är lika med 2, då måste x vara lika med 2 genom 15. Så där har jag mitt svar i A-uppgiften.